Orkansäsongen är ju i full gång och just nu så har vi 3 stycken aktiva orkaner på Atlanten. Vi har en som heter Milton som ska röra sig över Mexikanska gulfen nu de närmaste dagarna. Kommer förstärkas och bli en kategori 4 orkan som det ser ut nu på den här 5-gradiga skalan. Kommer röra sig in över Florida här i mitten på veckan. Kan bli riktigt besvärligt där. Sen har vi Kirk som ligger ute på Atlanten. Och den som prognosen ser ut nu tar en bana in mot Europa. Den kommer försvagas och bli en storm, men ser ut att dra in mot de västra delarna av Europa här då, lite senare i veckan. Och ska sen då, som prognosen ser ut, röra sig vidare upp mot södra Sverige. Och kan ge rejält blåsigt väder här uppe också, lite senare i veckan sen, framåt fredag framförallt. Från fredag, okej. Okay. Ja. Okay, blir det mycket regn då också? Ja, ja, vi har en period nu med väldigt ostadigt väder framför oss. Det är både regn och snö i prognosen. Och även blåst då senare i veckan. Ja, paraply och galoscher då.